Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster. Och ny park, nya tag skulle jag vilja säga. Jag tycker vi överger Monstersjön nu. Jag tycker att jag har gjort mitt jobb där. Och ja, det är väl för att jag kanske inte tyckte att det gick så bra där också. Men det är även för att jag tycker att vi ska hinna bli klar med nästan alla parker i alla fall. Så vi kör en ny. Ungdomens källa heter denna. Och den är, så den är lite indisk inspirerad. Mer egyptisk kanske. Jag vet inte. Vi kör. Jag är säker. Vi får se vad som väntar. Ungdomens källa. Ladda resurser. Det är bra. Sånt vi vill ha. Aktivera objekt. Efter aktivering och interagera park. Det är den slutliga stationen. Det vet vi. I alla fall. Okej, då så. Scenariomål. Ungdomens källa. Lärling. Besökare i parken 200. VIP. Bob Waterman. Anlände. Va? Jaha. Det är en besökare alltså. Jaha. Skrävtolerans låg. Vill besöka swimmingpoolen. Jaha. Okej. 30 maj alltså. Ja, det är ju snart ju. Shit. 200 ska vi i alla fall gå upp i. Badklädesbutik. Men det är ju bra. Det vill vi ha. Okej, han kommer alltså vilja bada när han kommer hit. Var är poolen om man får fråga? Säg inte att det är den här uppe. Då blir jag sur. Nej, det är det inte. Jag tror inte det är det i alla fall. Eller? Hallå? Okej, jag tror inte det är den i alla fall. Shit, vilken liten park. Vad är det här för park egentligen? What is this? Man ska få plats att göra alla attraktioner. Är det här som är parkgränsen? Nej. Okej. Oj, det här blir svårt. Det blir jobbigt det här. Var är ingången nu kan vi börja med tycker jag. Det måste väl vara den här. Ingång från alla håll eller? Nej. Här eller? Det är en slags underjordisk gång här. Jaha, man kommer upp här. Okej. Ja, då fattar jag. Ja. Då borde jag kunna göra en pool här uppe ju. Vi testar. Så bara se vilka anställda jag har först. För jag vill gärna ha så här lite anställda från början. Känner jag faktiskt. Det var en mekanik. Nej, det var en parkvakt. Jag skulle vilja säga. Okej, nu har vi en parkvaktor verktygsman. Det duger så i början antar jag. Okej, pool. Då så. Då är det nog bäst att jag skyndar mig att göra det här. 10 mars redan. Det går skitfort det här. Jag tycker vi bygger en pool här borta någonstans. Där någonstans blir bra. Så. Nu blev den riktigt stor, men det är kul. Okej. Och så gör vi väl en sån här antar jag. Det är skitigt för mig det här. Men så ska det ju vara. Så tycker jag det ska vara. Sådär. Jag kommer inte ha råd med att göra någon ingång eller på att säga. Gång kan jag väl göra. Vi kan sätta en ingång här. Oj. Kanske borde ha rätt tema med. Om det är det här som är rätt tema. Jag vet inte. Den såg lite exotisk ut i alla fall. Så jag antar att den duger. Okej. Och gångar ska vi ha. Gångar. Oj, det var fel. That was wrong. Oj. Gå fort här. Där. Okej. Så. Nu kan folk komma. Du är. Oj. Hur ska folk kunna lockas upp dit? Öppna där kan vi göra också. Vi får se om det kommer någon. De måste alltså lockas upp i den här. Det är några som går upp, är det? Ja, men nu, titta här. Nu går det upp folk. Oj, shit, vad händer nu? Mixmaster display. What? What is this? What the fuck? Det här var jättevackert. Måste jag säga. Inte vad jag väntar mig, men... Ska det vara en mixmaster som håller på att avbryta mig igen? Jag orkar inte det. Tyvärr du, men jag orkar inte. Så, nu är de borta. Okej, det blev natt här tydligen.
i den här världen. Det blev det inte förut. Okej, 25 mars. Ja, titta! Det är folk som badar! Det är folk som badar i min pool! Okej, vi kan göra lite grejer i poolen kanske. Lite säkerhetsåtgärder. Lite stegar till exempel. Lite svårt att komma upp annars. Så. Vet du, jag vill ha det symmetriskt. 1, 2, 3, 4. En, 2, 3, 4. Det borde bli där. Tror jag i alla fall. Den skulle vara där då, antar jag. Och den där. 1, 2, 3, 4. Okej. Det blir bra. Det blir bra. Okej, nu ska vi ha en sån här. Vi kan göra massa såna. Massor av såna kan vi göra på sidorna. Där kan vi ha en och där kan vi ha en. Nu blir det natt. Det skulle vara väldigt bra om vi hade lampor. Lampor. Nu vet jag inte om det där blev symmetriskt, men ja, det blev nog bra. Lampor ska vi ha i vår pool på sidorna, men du, vi kan ju vänta till det blir natt kanske. Elefanttransport. Det låter ju kul. jag tror det har någonting med vad heter det? Med safari. Ja, det måste ha någonting med safari att göra. Vi ska bygga en safari, hörni. Lugna er. Det kommer för alla som är sugna på det. Solstolar tänkte jag vi skulle ha i våran park. Kan göra en med lite parasol här kanske. Vad fint det var att vara så här avhugget här. Det gillar jag. Och det är väldigt så här realistiskt att det skuggar här uppe med. Ja. Egyptisk balk. Egyptisk balk. Det kommer jag ha nytta av, känner jag. Okej. Okay. Det här var inget bra ställe att sätta solstolar på. Jag tror vi kan göra lite... Oj, nu är det natt ju. Nu kan vi sätta ut lampor. Okej. Okay. Lampor. Ska vi ha en där kanske? En, två, där var den stege. Det var väldigt dåligt ställe att ha lampor på sen. Oj, shit. Shit, pommes frites, ja. Där. Okej, okay, vi sätter lampor här istället. Då kan vi ha lite så här 2-2 symmetriskt. En, två. En, två. En, två. En, två. Och en, två. Sådär. Och ska vi bara lite grann på den här sidan med. Det är inte så svårt att fixa. Det är bara att använda huvudet. Så. Nu blev den helt osymmetrisk. Det var dumt. Som ni ser är vi... Åh, men herregud! Lagas. Jag är mycket för att få det symmetriskt som ni kanske märker. Men det ska vara det. Så. Vad ska vi ha på den här sidan med förmodligen? Det finns en mitten där. Då ska vi ha den i mitten. Så, titta vad fint det blev. Nu känner jag... så här ska en pool se ut, känner jag. Titta. Då, så. Nu ska vi se. Vågmaskiner. Kanske vi inte behöver fixa nu kanske. Jag tänkte om man satte solstolar här. Nej, de är för mycket vägen då. Det blir jättekonstigt. Vi sätter dem här istället. Så lite. Så här någonting. Titta vad fin. Titta vad fin. Åh, vad fin. Nu är de här i skuggan förmodligen för att solen är väl någon annanstans. Om en vecka kommer en VIP på besök. Det är väl förmodligen han då. Vad nu hette. Minns inte. Det står nog här. Bob Waterman. Han låter som en riktig affärsman. En riktig så här brittisk affärsman. Åh, nu kommer han. Oj, shit. Man får inte plats med en penna i den här våtdräkten. Jag måste prata med en brittisk dialekt, eller kanske snarare en amerikansk dialekt, för det är en Peter Waterman som är här på besök. Måste bara hitta han. Var är han? Var är han? Hur ser man honom? Bob Waterman. Han borde finnas någonstans. Namn. Där är han! Bob Waterman. Går mot onklet. Oj, shit! Vad cool! Nej! Jag ser han! Var är han någonstans? Ja, oh, han är förmodligen på väg upp här. Oh. Var är han? Där är han. Åh, shit, nej, jag tappar bort han. Där, nej, här. Vad cool.
Åh, herregud. Han har massa fans efter sig med. Herregud. Herregud. Vem är han? Vem är denna man? Här kommer jag. Åh, herregud. Men vem? Tänk om han är en sån här riktig kändis som jag inte har hört talas om. Och så tycker alla ni som tittar det är skit så här pinsamt. Eller jag blir pinsam. Eller ja, ni fattar vad jag menar kanske. Men han ska ju såklart ha ett riktigt hoppton. Herregud. Ha ha ha. Nu ska vi se om han vågar. Eller inte. Han är på väg upp för trappen. Trappen. That's Swedish though. Ah, ja. Jag antar att han är på väg upp här. Och så blir det natt bara för det. Det laggar ju så himla mycket den här natt. Jag har typ 8 fps just nu. Var är han någonstans? Okej, nu blir det inte natt längre. Eller det blev dag snarare. Var är han? Jag tror han är på väg upp. För samtidigt som jag dubbelklickar så följs jag med honom. Okej, jag bara väntar tills han kommer. Man borde kunna se honom rätt tidigt. Han är lite speciell om man säger så. Bob Waterman! Here he comes! Och han gick rakt genom taket. Men det, så ska det vara. Så ska det vara. Här kommer han. Han klär om. Är det inte lite så här? Är det inte lite så här? Jobbigt att typ... Åh, här kommer han. Jag skulle säga det är lite jobbigt att alla använder samma omklädningsrum. Men ja, ja. Kolla på han. Han har en delfinleksak. Nej. Ha! Eller är det typ en hajleksak eller någonting? Ja, någonting är det. Ja, men herregud. Han ser ut som en sån där känd proffssimmare. Han har Storbritannien. Åh, herregud. Du måste skämta. Åh, herregud. Åh, jag kan leka, man. Vad prydlig den här parken är. Ja, men du, det är bra. Alltså, vad är det här? Pooltastiskt. Alltså... Jag trodde han skulle vara någon sån här proffssimmare eller någonting. Och så kom han hit och så rider han på en hajleksak. Eller vad det är. Och den här mustaschen. Jag tror jag lämnar han här. Jag vill inte liksom spionera på annan badar, känns det som. Okej. Jag kanske borde göra något mer. Någon Berudalbana eller någonting. Har det varit kul. Jag har alltid velat bygga en egen. Men jag har $1. Det är bra. Jag skulle vilja säga att jag vill ha någon butik. Någon typ av kiosk eller någonting. Bankomat är bra. Det är bra. Sånt ska man ha. Vi gör en bankomat här. Nej, det går inte. Här blir bra. Det är här själva parken börjar enligt mig. Så. Där. Nej. Jag har inte råd med bankomat. Det är ju bra. Det är ju perfekt. Okej. Papperskorgar. Har jag väl ändå råd med. Kanske inte. Ja, jag får... ska se här. Har vi papperskorgar där? Soptunna heter det där spelet. Men det är samma sak. Alltså pengarna dras snabbare än... Nej. Nej, det här blir inte bra. Jag måste göra någon attraktion sen eller någonting. När jag har råd. Rotovator då. En rotovator ska vi ha. Det är en roterande alligator som heter rotovator. Man kan snurra i en rotovator. Och jag har inte råd med en rotovator. Vet ni vad? Vi tar den sen. Men gud, vad ska jag göra? Jag vet inte. Jag har inte råd med någonting alltså. Åh, shit. Den är väldigt billig den här. Tycker jag i alla fall. Vilda Västernsjöv. Det är kul. Nej, men... Alltså, jag har inte råd med någonting just nu alltså. Matstånd kan vi väl ändå fixa, eller? Bisonburgare. Åh, herregud. Sätter det här kanske. Jag har inte råd. Vad ska jag göra? Nej. Bort. Jag vill inte ha min bil som började längre. Jag är mate. Vad är den här mannen någonstans?
Aha, han är i omklädningsrummet eller? Eller? Var är han? Jag vill se han. Aha, han är fortfarande här. Han är den enda som åker på en haj. Man ser väldigt tydligt var han är någonstans. Åh, herregud. VIP-rutt. Hur länge ska han vara här egentligen? Ta bort markerad anhalt. Ja. Åh, nej, nu klarar han om. Titta, här går man. VIP lämnar parken. Nej, Waterman. Dubbel silvermedaljör. Nej, Waterman. Waterman. Jaha, han snackar med någon alltså. Jag vill gå hem. Ja, ah, han snackar med någon som stavar hans namn fel då. Nej, Waterman. V-A-T-E-R-M-A-N. Dubbel silvermedaljör 77. Och han rider på en hajleksak, en delfin. Upplåsbar delfin här i leksak. Det är bra. Alltså, jag vill ju köpa grejer, men jag har inte råd. Jag har inte sett om en drick med ett drickstånd. Åh! Gud vad jobbigt det här är. Va? Varför vill du säga upp dig? För att du inte har något jobb kanske? Ja, jag sparkar dig. För nu. Du är bara dyr att ha. Åh! Nice! Det var inte så svårt att klara den. Din forskning har utvecklats. Min forskning har utvecklats. Undrar vad det innebär. Det är nog bra. Okej, vad är det här nu då? Nu kommer den till. Aha, kommer Boardman igen alltså. Det är bra. Vill åka en pedalbana. Nej! Han vill ha en spänningsgrad på minst 5,00. Oj, oj, oj. Besöker parken 400. Ja, det har jag redan uppnått. Eller? Nej, jo, det har jag visst det. Jag har redan uppnått. Upprätthållet i minst 2 månader. Okej. Då måste jag behålla det antalet människor länge. Minimal spänning, en vattenbana. Oj, det här blir jobbigt. Det här blir jobbigt. Men, jag vill ha pengar. I want the money. Men hur ska jag klara av detta? Åh, vad jobbigt. Jag måste lämna en typ AFK för att kunna få ihop med pengar alltså. Västenhjul. Västenhjul. Vad är det för något? Det var inte så jättedyr. Eller ja, det var ju ganska dyr. Om en vecka! Nej! Shit! Ah! Utmanings! Om 2 månader kommer det blubbe. Jag kan inte ens läsa. Om du kan fylla parken med 450 blommor kan vi hålla den fri från Yahoo-flugor. Utöver större dragningskap på vår besök och är en kontantbonus. Hur många blommor har jag nu då? 379. Ja, men det var inte så långt. Det var inte så mycket. Den accepterar jag. 60 dagar. Då måste jag köpa blommor alltså. Här är blommorna. Om jag får bestämma. Okej. Vad fint det blev. Vad fint det blev. Okej. Jag ska kolla här vad det stod. Ja, det går ju fort där ju. Om vi har den uppe här. Vi kan typ ha den där. Så ska vi se om vi kan... Blommor. Stor rabatt. Jag gillar rabatter om ni inte har märkt det. Shit. Ha! De fäster på vad som helst. Oj, och nu kommer VIP:n. Vi har inte hunnit bygga en viralbana än. 19 september, aha. Aha, ja men det gjorde jag nu. Men jag kommer ju förlora den här. Jag kommer förlora den här nivån. Ja, han kanske kommer igen sen. Ja, nu måste jag fixa blommorna. Vilket jag håller på med nu. Dadada, blomster. Blomstersmyckning i min park. Det här blir jättefint. Säg till mig att det blir jättefint. De använder datoriserade våtdräkter numera. Det gjorde inte vi. Säger du det? Datoriserade våtdräkter. Jag undrar om han fortfarande kommer ha sin delfinleksak. Okej, vi ska se här. Ja, 400. Det går fort där. Snart är jag färdig, tror jag.
kan sätta grejer här. Nej. Jag bara spammar min park här med blommor. Och det är okej. Vad fint det här blev. Det kostar massa pengar, men det är det värt det. Jag får massa pengar om jag klarar det. Oj, oj, oj. Vad fint det blev. Det laggar så mycket den natt, alltså. Man kan rädda färg på blommorna. Nej! Vad kul. Det här blir jättefint. Så. Var är de någonstans? Är det de här, eller? Nej. Var är de? Jaha, jag kanske måste sätta ut dem igen här. Så. Åh, titta vad fin. Mycket finare färger. Go-karts! Jag har fått go-karts! Yes! Det är kul. Det är mina favoriter. Nu ska vi göra blommorna så overkliga färger som vi bara kan nu då. Fast blommor kan ju vara i alla möjliga färger med bort, men... Bruna blommor är inte ofta man ser. Kanske inte så här... Ja, bruna. Okej, okay, här. Fina. Någon har spytt på dem. Ah, ja. Hur går det för min utmaning nu? Ah, jag behöver bara 10 till. Det kan inte vara så många. Ska se. Har jag inte fått 10 än? Skämtar du? En sån här, en blomma då alltså. Ja, då måste det vara då. Jag har den uppe då. Om det går. Ja, det går. Okej. Och nu. Ja! Nej! Jag har inte tillräckligt med pengar för den sista blomman. Nej! Kom tillbaka, höll jag på att säga. Ja, där. Nu. Så. Åh, nu fick jag massa pengar. 2000! Yes! De ska jag spendera i nästa del. Åh gud, vad fint det blev. Men jag får tacka för när jag tittat. Jag får tacka för när jag tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i nästa del. Och då ska vi lägga pengar på en periodal. Bana. Så. Hej då.